Vilken investerartyp tycker du man ska vara för att köpa aktier i ett Lundin-företag? Man måste vara långsiktig. Ni vill vara på den svenska börsen med era bolag och det är väl ingen självklarhet? Ja, just det. Jag tror att vi har haft många aktieägare som alltid varit med oss i alla under åren som vi känner oss som lite som vänner. Va? Så jag tycker att det är roligt att de alltid hängt med och att de gärna fortsätter på det sättet. Mm. Hur ska Lundin-gruppen klara sig i en allt större, mer tuff, hårdhänt råvarujakt som världen upplever? Hur ska lilla Lundin-familjen klara sig i den stora världen av tuffa Exxon, vad de nu kan heta? Ja, men jag tror att vi är lite annorlunda och vi är väldigt annorlunda kan man säga. Alltså jag tror att vi kan göra en stor skillnad i industrin genom att bara koncentrera oss på vad vi gör bäst. Alltså, och inte försöka göra allting för alla. Tiden går här. Vi har ju en 2000 aktieägare eller presumtiva aktieägare framför oss här. Vilken investerartyp tycker du man ska vara för att köpa aktier i ett Lundin-företag? Man måste vara långsiktig. Hjälpa dem att hitta rätt. Ja, det är alltid, jag tror det är alltid lite farligt att försöka ändra häst mitt i en tävling. Men man måste hellre ett helt stall. Man måste tro på någonting och sen hänga fast i... Och sen ett helt stall. Ja, just det. Ja. Men att man ska vara långsiktig, det låter som ett fint sätt att säga att man ska vara beredd på en himla risk på vägen. Man måste vara beredd att det kommer vara några bumps in the road, som man säger. Gå upp i vägen. Vilken investerartyp tycker du man ska vara för att köpa aktier i ett Lundin-företag? Man måste vara långsiktig.